det där var inte försiktigt. Får jag ta den? Tog hela handen eller? Då, det var bättre. Är det en piraya? Är det en piraya? Vill du ha ett? Du vill ha ett. Nej. Flytta på sig, vet du. Som sitter på ett annat ställe. Vad är krukor då? Nej, du har redan fått. Nej. Ja, det var ju 22 grader eller något sånt där. Ja, men så Fiskebäck var det ju helt verkligen vindstilla när jag var där också. För det är göva. Cykla dit och tillbaka är perfekt, så hade vi bara slänga i badkläder och så tar det 10 minuter, cykla ner till topp och så cykla hem och laga middag typ. Nej då. Det är jag varit. Jag har bara varit sjöar i år. Ja, jag är ju en havet människa. Det har faktiskt inte blivit knappt någon. En sjö.